Vi ska ut på stan och titta på vardagskulturen och prata med olika kulturutövare som Ernst Hugo. Får jag kalla dig kulturutövare? Du får gärna kalla mig Ernst Hugo. Men det är svårt med vad ni är. Ja, kulturutövare är ett jobbigt ord. Men kulturutövare vet man aldrig om man blir eller om man är. Det kanske man kan bli någon gång. Men man letar efter de där gyllene ögonblicken. När man föder någonting tillsammans. Då, när man måste vara två för att föda någonting. Och det kan i bästa fall bli kultur tillsammans om ni följer mina ögon eller om vi följer varans ögon, varans berättelse, men utan pretensioner. Aldrig tanke på att det ska bli kultur, för kultur är nöje, först och sist vardagsnöje. Så vardagsnöje är vad vi ska ägna oss åt ikväll. Ja. Ni ska få träffa Marie-Louise och Gösta Ekman, Kerstin Nerven, Sören Anders Holmström, Titio, många fler. Ernst Hugo, du har formellt invigt det här året i eftermiddags. Kan du reprisera? Om du vill. Ja, hemskt gärna. Man måste alltid vara berusad. Det är allt det det gäller. För att icke känna den här satans tiden som pressar våra skuldror mot marken, så måste vi berusa oss oavlåtligt. Men med vad? Med bild, med film, med musik, med sång, med dans, med skulptur, med teater, allt efter behag. Och om vi vaknar upp, och det gör vi ju, om inte annat så imorgon bitti, och vi känner ruset fördunsta på vår brungröna gräsmatta, eller kanske i ensamheten på vårt rum, gå då ut och fråga strömmen. Fråga uret vid stadshuset. Fråga fågeln som far mellan broarna. Vilken tid är det? Fågeln, uret, strömmen ska svara er. Det är dags att berusa er. Och för att vi icke ska bli den här satans tidens förpinade slavar, så måste vi berusa oss oavlåtligt. Men med vad? Med poesi, med musik, med teater, med dans, med film eller med skulptur. Allt efter behag. Och härpå förklarar jag kulturhuvudstadsåret 1998 invigt. Så började jag. Därmed är året invigt även i tv. 17 dagar för sent får man ju lov att säga. Ja, det är det väl.